Detta är en patient som jag handlade själv och det var en kollega, en obstetriker. Jag visste att hon hade en svår preeklampsi, blodtrycket var inte under kontroll och trombocyterna var sjunkande så hon hade en rejäl hemostaspåverkan. Obstetrikerjouren slog ut larm, urakut kejsarsnitt. Hur ska man handlägga den patienten? Tänk på det. Detta arbete från British Journal of Anesthesia visar att generell anestesi till patienter med preeklampsi har en ökad morbiditet och mortalitet. Och det är framförallt på grund av cerebrala katastrofer som blir i samband med intuberingen. Således är regionalanestesi det första och enda alternativet om man har en svår preeklampsi. Det här är en reviewarbete skrivet om spinalanestesi under svår preeklampsi och den går igenom fördelarna med EDA versus spinal. Båda fungerar. Den går igenom fördelarna med regionalanestesi jämfört med generell anestesi. Den rekommenderar att har man en svårbehandlad blodtryck så bör man använda Arternol. Och vissa patienter med svår preeklampsi har också en nedsatt hjärtfunktion så att cardiac-output-mätning kan vara till fördel. Den går igenom gränserna för hemostas och att kunna lägga regionalanestesi. Ett bra arbete. Den rutin vi har för alla vanliga kejsarsnitt och även om man har preeklampsi är bupivakain 10 mg, fentanyl 10-15 mikrogram och morfin special 100 mikrogram. Funkar jättebra. Är det riktigt långa stora patienter så kanske vi höjer lokalbedövningsdosen. Är patienten väldigt kort kanske vi sänker lokalbedövningsdosen lite. Hemostasen. Tidigare fanns det regler att då och då får man lägga och då får man inte lägga. Vi har försökt skriva om riktlinjen så att det blir en riskbedömning för regionalanestesi hos den obstetriska patienten med påverkad hemostas. Vi har rekommendationer för preeklampsi och trombocyttalet, men vi har ju också då visat normal risk, ökad risk, hög risk och mycket hög risk. Då ska ju det jämföras med risken med generell anestesi. Fasta vid ett elektivt snitt, ingen risk, men akutsnitt hos en patient med preeklampsi är en mycket hög risk. Detta måste man ta med i den individuella bedömningen, således det kan vara mycket mindre farligt att lägga en spinal trots att man har väldigt låga trombocyter. Det här arbetar också upp frågan att gör man en ordentlig riskbedömning så kan man oavsett när man gav fragmindosen, om det var max 2500 enheter gånger 2 och om trombocyten är över 50, då kan man lägga spinal om man bedömer att generell anestesi är farligare. Och det finns förstås inga vetenskapliga stöd för detta, men en klok rekommendation. I samband med preeklampsi och akut kejsarsnitt måste blodtrycket vara behandlat. Målblodtrycket är akut komma under 150 genom 100. Det finns diverse olika mediciner att använda. Labetalol, hydralazin och kanske magnesium. Det finns inga vetenskapliga som studier som säger att det ena är bättre än det andra, men blodtrycket måste akut komma ner under 150. Får man till kejsarsnittet i regionalanestesi så blir det säkert och bra. Måste man tyvärr söva så måste man motverka blodtrycksreaktionen vid intubering så mycket som möjligt. Och då kan man använda dessa varianter, remifentanil, alfentanil, xylokain, nitroglycerin eller magnesium. Utomlands har man börjat använda en intravenös kalciumblockad som jag tror kan vara god i denna situation och det är nicardipin. Det finns lite att söka på nätet om detta. Det är rätt potenta droger vi använder, oxytocin till exempel. När vi ger det i samband med partus eller efter partus så ser man på denna bilden hur cardiac output går upp riktigt, riktigt mycket. Vissa patienter går från 7-8 liter per minut upp till 13 liter per minut och detta är på grund av oxytocinet.
Om man då har en svår preeklampsi och kanske hjärtsvikt och ger en sån drog som påverkar hjärtfunktionen så mycket, så är det inte så svårt att tänka att det kan ställa till svårigheter. Syntocinon har vissa biverkningar som de flesta känner till men inte alla. Och den här studien från Umeå visade klart och tydligt att syntocinonet skapar en rätt ordentlig takykardi, ökar risken för arytmi, sänker blodtrycket genom perifer vasodilatation, men man får en koronar vasokonstriktion och hjärtischemi. Förr sprutade man dessa doser mycket fort och då var det rätt vanligt med bröstsmärta hos patienten, och det är alltså hjärtischemi. Att spruta det fort utsätter patienten för en helt onödig risk. Den effektiva dosen av oxytocin vid ett elektivt kejsarsnitt är bara 0,35 enheter. Således, det är inte bråttom att få in den här dosen. Den effektiva dosen till 90% av patienterna vid akut kejsarsnitt är 3,0 enheter. Vi har infört rutinen att vi späder oxytocinet till 1 enhet per milliliter, det vill säga 1,66 mikrogram per milliliter. Och sen sprutar vi 1 milliliter per minut. Funkar utmärkt vid elektiva kejsarsnitt och vid det akuta kejsarsnitt som inte blöder. I det akut kejsarsnitt som har varit länge i förlossningsförloppet, då kan man spruta fortare om det blöder. Har man en rejäl atoni så kan man spruta hela dosen under en minut. Ja, larmsnitt, urakuta kejsarsnitt. Ablatio, hur ofta får man en hemostasrubbning? Alltid, ofta eller ibland. Kunskapen om hemostasrubbningar i samband med obstetriken är varierande. Men det är inte helt ovanligt med DIC-reaktioner i samband med graviditet och förlossning. Och det kan komma vid stora postpartumblödningar, men det kommer lite oftare vid ablatio. Det kan komma vid HELLP-syndrom, intrauterin fosterdöd, det kommer vid sepsis och fostervattensembolier och akut fettlever. Det vanligaste tillfällen där jag har sett fulminanta dickar i samband med graviditet och förlossning, det är ablatio och sepsis. Har man en kraftig hemostasrubbning så bör man omedelbart ta hand om orsaken. Men för att rätta till hemostasrubbningen så ger man samtidigt 2 gram tranexamsyra, 4 blod, 4 plasma, 1 batt trombocyter och 4 gram fibrinogen. Då ger man allt som behövs för att få till hemostasen. En liten aspekt till innan vi slutar, och det är generell anestesi och blödning. Det är nämligen så att våra gaser ger en dosberoende relaxation av utrustmuskulaturen. Således, har man en atoni postpartum, då måste man stänga av gasen. Enklast är att koppla propofolinfusion. Man kan optimera syrgas, lustgas och fentanyl därefter. En viktig aspekt när det gäller postpartum blödningar omhändertagande. Ja, här är några exempel på 3 arbeten som ni kan läsa. Goda reviewarbeten med goda idéer och god kunskap om akutsnitt omhändertagande. Vad vill jag att man ska komma ihåg om denna föreläsning? Ja, det finns många områden som kan förbättra, men förbättringsarbeten gör man tillsammans inom operationsavdelningen, narkosläkare, operationspersonal, men man gör det tillsammans med förlossningarna, obstetriker och barnmorskor. Då kan man nå väldigt god framgång. Det finns mycket stöd för att ha 4 klasser på kejsarsnitt. Larmsnitt, urakut kejsarsnitt, urakutsnitt eller akutsnitt brådskande och icke-brådskande. Det underlättar kommunikationen och samarbetet. Jag har påpekat behovet av att ta större hänsyn till patienter med obesitas i samband med graviditet och förlossning. Och sen har jag pratat lite om fördelar och nackdelar med generell anestesi, uterotonika och hemostasen. Nu har ni inga möjligheter att ställa frågor här, så vill ni någonting så får ni gärna mejla. Jag ger gärna råd om dessa saker. Tack och hej!